rökte när jag gick i 6:an. Inte regelbundet, utan man smusslade ut någon cigg ibland och så rökte man med sina polare för att det var häftigt. Vilket är riktigt patetiskt beteende. Det var inte grundat i någon slags genomtänkt logik. Det var knappast som att man satte sig ner och bara tänkte att jag skulle vilja börja röka. Jag tror att det skulle kunna göra mitt liv bättre. Det finns så mycket positivt att vinna på det. Jag vill gärna fortsätta förlöjliga mig själv som 12-åring, men jag vet inte riktigt var jag ska ta skämtet härifrån, för jag tycker inte det finns något positivt med att röka överhuvudtaget. Och det är lite det som jag vill komma till. Man skulle kunna argumentera för att man blir häftig och passar in ifall man röker, men det är ju inte en positiv sak. Det är väldigt negativt egentligen, för det som händer då är att man blir omtyckt. Inte för personen som man är, utan för giftet som man väljer att köra ner i sina lungor. Och det är ungefär lika logiskt som att äta bajs för att andra ska tycka om dig. Man borde skaffa vänner som hjälper en framåt i livet. Man borde inte bli vän med vem som helst. Och man ska absolut inte försöka bli omtyckt av alla, för då försvinner din personlighet. Och då får du inte chansen att hitta vänner som faktiskt gillar dig för den du är och inte någon meningslös fasad. Rökning är en otroligt korkad drog att hålla på med. För man blir ju inte ens hög. För det finns ju inte ens något rus. Det finns inget positivt som kan väga upp det negativa. Man förstör bara sin egen hälsa. Och ser till så att man inte kan leva lika länge. Och fortsätta göra folk förbannade i lika många år. Om du tar cannabis eller LSD eller heroin, där finns det i alla fall ett syfte. Jag kan förstå varför folk tar de där drogerna. Jag kan inte förstå varför folk röker. Och då har jag ändå varit en rökare. Jag har rökt regelbundet också. Från 2006 till 2009. Så ja, efter ett tag så blir det ett halvt paket om dagen. Sen hade jag en snedtripp på LSA, blev hypokondrisk och slutade över natt. Men det är en helt annan historia. Det jag vill komma till är att om man ska ta droger, vare sig det handlar om alkohol eller cannabis, så borde man vänta tills man i alla fall är 18 år gammal. För hjärnan är väldigt känslig i de unga åren. Den är fortfarande under utveckling och alkohol och brass kan påverka den utvecklingen negativt. Och vad spelar det för roll, kanske du tänker? Varför borde du bry dig om det? Jo, för att det finns inget häftigt med att vara ointelligent. Och ifall man super eller knarkar i ung ålder så är det precis det man riskerar. Att försämra sin hjärnas förmåga att fungera. Det kanske inte blir så att man blir efterbliven och sitter i en rullstol och dreglar och bara Men utvecklingen blir inte optimal. Den blir inte den bästa den skulle kunna bli. Du får inte den smartaste hjärnan du skulle kunna få. Och att sträva efter den högsta formen av intelligens som man möjligtvis skulle kunna uppnå är ändå någonting som varenda människa borde göra. För annars så nöjer man sig med att vara en idiot. Och sådana finns det redan tillräckligt många av. Det behövs inga fler. De fyller ingen funktion och inget syfte. Sen är det också så att alla de här underbara nördiga sakerna som är så roliga när man är yngre, som tv-spel och tv-spel och tv-spel, de blir mindre roliga när man blir äldre. Det kanske finns en anledning att trippa bollar när man är 25. Men när man är 14 och all världens lycka går att finna i ett riktigt schysst spel eller en riktigt bra bok eller vilken annan fantasifull aktivitet som helst, då är det väldigt synd att ta droger. För du kommer kanske behöva dem senare i livet, men du behöver dem säkert som fan inte just nu. Jag tycker det är väldigt viktigt att ta vara på sin ungdom och njuta av den här underbara enkelheten så länge det bara går. Och droger passar inte in i den ekvationen. Jag blev tillfrågad av en ung tittare ifall jag hade några tips till vad man kan göra i en sån situation där någon erbjuder dig cigg eller alkohol eller whatever. Och hur man ska hantera den situationen. Det är väldigt enkelt. Var inte en hjärndöd idiot. Var inte ett jävla får som bara gör vad alla andra gör.
Det är inte intelligent beteende. Ifall någon försöker pracka på dig cigaretter eller öl eller andra droger, så säger du bara nej tack, det är inte för mig. Då kanske de säger varför då? Och då får man helt enkelt förklara att jag ser inte poängen med det bara. Jag är inte intresserad. Det är bara så enkelt. Jag är inte intresserad av bögpar heller. Skulle du på fullt allvar tvinga mig att sätta mig ner och kolla på bögpar? Nej, det hade du inte, så försök inte tvinga på mig någonting annat. Kom igen! Och du får gärna ta det om du vill. Jag tänker inte bestämma vad du gör med din egen kropp. Och du har ingen anledning att bestämma vad jag gör med min. Hade du känt dig bekväm ifall jag stod här och tjatade på att du inte ska röka eller dricka? Nej. Var bara logisk och utgå ifrån vad dina egna personliga intressen i situationen är. Fokusera inte på andra människors åsikter. Fokusera på din egen. Vill du eller vill du inte? Det är det som ska vara utgångsläget. Om de mot all förmodan skulle fortsätta insistera efter allt det där, ja, då är det bara att fortsätta fråga dem varför det är så otroligt viktigt att du gör precis samma sak som vad de gör. Analysera deras logik ihop med dem. Människor är trots allt olika och det vore rätt tråkigt ifall alla bara satt i en cirkel och höll med varandra hela tiden. Det finns ingen logik som kan försvara deras insisterande egentligen. Och ifall du bara fortsätter ifrågasätta dem tillräckligt länge, så kommer det bara bli tydligare och tydligare just hur lite de har tänkt igenom det de begär av dig. Och ifall någon kallar dig för tönt för att du inte vill röka, då säger du bara jaha och slutar umgås med dem. Vad spelar det för roll vad de tycker om dig? Försök att sätta saker och ting i sitt rätta sammanhang här. Ge det lite perspektiv. Du kommer troligtvis att leva tills du i alla fall blir 80 år gammal. Allt som allt så går du i skolan i 12 år ifall vi räknar från ettan och upp till gymnasiet. Du kommer gå i högstadiet i 4 år och man kan väl säga att det är den perioden av skolan där grupptrycket är som värst. Med allt detta i åtanke, den absoluta majoriteten av ditt liv kommer inte att spenderas i en skola. Och den där människan som kallar dig för tönt i skolan kommer i stort sett inte att existera efter högstadiet. Du kan lika gärna se det som att de dör om 4 år. För de kommer troligtvis inte fortsätta finnas i ditt liv när ni inte går i samma klass längre. Och du har ingen som helst anledning att värdera deras åsikt i vilket fall. Det är synd att du är direkt omringad av idioter i så många år, men gör det inte värre än vad det redan är genom att låta dig själv bli påverkad av dem. Ord har bara så mycket makt som man själv är villig att ge dem. Men du vet säkert redan om allt det här egentligen. Den svåra biten är ju att våga göra det. Och det blir inte mindre läskigt när du väl gör det. Man kommer att fortsätta känna rädsla och nervositet och osäkerhet när man står upp för sig själv. Men det som händer förr eller senare när man vågar skita i vad andra människor tycker är att man upptäcker att man faktiskt inte har dött. Att det faktiskt inte var så farligt. Man lever och den där obehagliga situationen var bara tillfällig. Och man börjar förstå det mer och mer allt eftersom man fortsätter våga skita i vad andra tycker. Att känslor faktiskt inte är så mäktiga som de kan kännas. Och för att komma någonstans i livet så måste man våga skita i hur det känns i kroppen och istället bara göra det man vill i huvudet. Ju mer man gör någonting, desto lättare blir det att göra det. Fråga bara de som har tagit ett liv. Om soldater kan lära sig hur man mördar hundratals människor utan att balla ur samtidigt, då kan nog du lära dig att bli en individ. Ju mer man gör någonting, desto lättare blir det att göra det. Och till slut så har den där stora känslan av panik och ångest inför vad andra kommer tycka bara förminskats till en futtig liten bekymran som
dyker upp i huvudet ibland när man hamnar i den situationen. En tanke som man kan vifta bort hur lätt som helst och istället bara fokusera på vad man själv tycker och agera därefter. För du är redan van. Du vet redan vad som kommer hända. Du kommer göra det du vill och du kommer överleva oavsett vad folk tycker. Vissa kallar det för fake it until you make it. Om man vill förändras som person och bli mer självsäker så måste man agera utifrån hur man skulle vilja vara och inte utifrån hur man redan är. För då kan man inte komma någonstans nytt. Då kan man inte utvecklas för att förvandlas. Man måste våga utforska nya tankar och nytt beteende.